Men hej och god dag! Jag tänkte att vi skulle ta och prata lite grann om det vi läste i boken om dokumentstrukturer som vi har på en webbsida. Alla HTML-dokument följer den här strukturen och följer den ganska strikt. Faktum är att det finns inget alternativ till att följa den strikt faktiskt. Så här ser ett HTML-dokument ut om vi tittar på det i under, under mikroskopet. Första raden är utropstecken Doctype HTML. Den här första raden beskriver vad är det för typ av dokument som vi har framför oss. I alla fall som vi använder oss av i den här kursen så är dokumenttypen HTML. Det berättar helt enkelt för webbläsaren och för kodeditorn och så vidare. Vad är det för sorts dokument? Vad är det för typ av bokstäver som står skrivna i den här filen helt enkelt? Det finns alternativ till docktypen HTML. Förr i världen och nu snackar vi länge sedan så fanns det dokumenttyperna XHTML och HTML 4 och HTML Strict och XHTML och versioner 1.1 och så vidare och så vidare. Allt det där tillhör det förgångna men bara så att ni vet om ni stöter på XHTML någonstans så vet ni var det kommer ifrån. Det är en gammal standard man använde för att göra HTML-filer förr i världen. Nu för tiden har det slimlinats ner en hel del och det enda vi behöver skriva är Doctype HTML för att berätta att det här är ett HTML-dokument. Så där. Alla HTML-dokument, lite beroende på namnet såklart, byggs upp av taggar. De taggar som utgör det hela är först och främst HTML-taggen. Den berättar att allting som finns här är HTML helt enkelt. I HTML-taggen så består vårt HTML-dokument av två stycken delar. Den översta delen kallas för head och det placeras inom head-taggen. Den undre delen kallas för body och den placeras i body-taggen. Om vi spolar tillbaka bandet en liten aning. Inom head-taggen så berättar vi metadata. Det vill säga data om dokumentet. Till exempel så kan metadatan röra sig om vilken teckenkodning ska vi använda oss av? Vad är titeln på sidan? Vem har skapat sidan och annan typ av metadata? Den andra delen av dokumentet heter Body och bodydelen av dokumentet innehåller allt det som vi som besökare kan se på webbsidan. Så under head läggs allt som har med metainformation att göra och under body-delen allting som har med det visuella att göra. Allt det som presenteras för besökare. Boken har en enkel och tydlig bild på det hela. Vi kan här se att hela webbsidan i det här fallet representeras av en människokropp. Vi har en html start och en html slut längst upp i huvudet och längst under fötterna. Jag säger under fötterna därför att html delen slutar ju efter något annat har slutat. Okay, okay. Två delar består det hela av. Vi har en huvuddel, det som vi beräknar att lägga inom head-delen och vi har en kroppsdel, det som då ligger inom body-delarna. På det sättet är en HTML-fil uppbyggd och på det sättet så ser vi på HTML-delen. Den har en head-del och den har en body-del. Har ni tid över så får ni gärna googla på lustiga tatueringar som man har med HTML och slash head och Start på Body att göra. För det tycker jag är kul. Så, vi studsar vidare. I HTML så har vi en bodydel först och främst. Den här bodydelen innehåller normalt sett lite olika element och taggar och attribut och innehåll. Allt det här tolkas av webbläsaren. När webbläsaren får en HTML-fil att rita upp så kommer HTML-filens innehåll att tolkas och renderas av webbläsaren. Alla webbläsare gör det här på grund av att webbläsaren bygger upp alla taggar som finns i ett HTML-dokument i ett så kallat DOM, Document Object Model. De är någonting som har en trädstruktur och i den här trädstrukturen kan vi då placera in olika taggar och liknande. Här exempelvis ser vi att längst upp i vårt domträd har vi taggen body. Taggen body har tre stycken barn. Barnen heter UL, P och Table. Märkliga namn på barn, men vem är jag att döma det? Så UL, P och Table är alla barn till dokument eller till till taggen body. Om vi börjar med UL barnet så har UL barnet i sin tre stycken barn. Barnen heter Li, Li och Li. Måste vara svårt att hålla sär de där känner jag. Li, Li och Li har var sitt innehåll. Innehållet i dokumentet kan vi då se i rött. Fruit, juice och butter är innehållet i Barnen som heter LI, som finns under UL, som finns under Body. På det sättet bygger man upp en HTML-fil. Man använder sig av ett DOM, Document Object Model, och i det här DOM-trädet, som man brukar benämna det, så placerar vi in taggar. Hur de här taggarna ska placeras in i domträdet bestäms helt enkelt av den ordning vi har gett på saker och ting när vi har programmerat webbsidan. När vi har skrivit våran html fil Men det kan nämnas att det finns olika sätt att manipulera det här domträdet på. Javascript exempelvis är framförallt framtaget för att just kunna modifiera innehållet i det här domträdet. Så nu har vi pratat lite om domträdet också. Domträdet är en sak som vi alltid använder oss av när vi håller på med webbutveckling. Men vi kanske inte pratar så mycket om domträdet i just den här kursen. Men bara så du vet, allting vi gör landar i ett domträd och det är domträdet som webbläsaren ser till att tolka efter bästa förmåga. Sådär! Lite saker som jag ville prata om. Vi ska ta lite saker till men det tycker jag vi tar i nästa del annars blir det för långt det här. Oj oj oj. Har det gått så länge så ses vi om fyra sekunder. Hej på svejs.